stänga ner löpen så flyttar käglarna. Ja. Så tippar vi rätt ner på ristan. Och den där ristan, den har vi där för att ta stora gänstander som inte jag vill ha ner i grovhusen. Den grovhusen, den blandar snö med sjövann och knuser den första grovhusingen. Jag får en massa rara saker av och till. Bordplater och cyklar och så stora Oslogatestänger.